Tjena! Hallå där, Skoffertär. Men... hörru, det är min inspelning. Nej, det är min inspelning. Det är min inspelning. Nej, det är min. Titta här, jag har ju hela YouTube här. Jag har ju jättemånga som tittar på mig också. Okej, okay, vi kör väl båda två då? Ja, det får bli tillsammans då. Ja. Jag är inne på Mindbay i alla fall. Ja, jag har varit inne och tittat och funderat lite på köket här. Ja, mitt avsnitt kommer ut mycket senare än dit, så jag kan ju faktiskt visa här. Ja. Jag tänkte, kan inte du? tänkte jag. Nu blir ni nyfikna, ni som tittar på Skofferts. För han kan inte visa det riktigt. Nej, riktigt. Jag får inte gå åt det här hållet. Jag får gå åt det här hållet. Ja, här ska vi. Du har ju en sån källarnedgång, har du ju annars. Ja, just det. Men du måste backa ju. Ja, jag är klar med detta här. Flytta på dem. Mm. Så att nu har vi jättefint här. Och de här är väl klara också, tycker vi. Vi har nu allting och där är... Oj, det var en spoiler. Förlåt. Ja, skit i det. Och där är lite energi så att det räcker tillräckligt. Vi har satt det i lite... Ja, vi har satt det i bara grejer. Jag tyckte det här var bra att man kan gå in bakom faktiskt. Här är en spak här bakom. Vad är den till egentligen? Du har... Det är för att stoppa den här hoppen. Så att inte sakerna... Om man ska... behöver ha dust av något slag. Och vad det kommer lagspikare. Ja, du stoppar maseratorn. Ja, eller alltså att det inte går vidare till ugnen då. Är det ut eller ner när det är stoppat? Jag tror det är ner när den är stoppad. Den är ner nu. Har du haft den stoppad då? Jag körde ju brons. Mm. Och då är den stoppad. Ja, då gör jag så här. Släng in något och testa bara. Nej, av. Nej, tvärtom. Jag sätter en skylt på, är där uppe och av där nere. Vi kan kolla den så den stämmer sen. Men den har skylt till. Jo, och sen här ska vi ha en kafeteria. Mm. Och vi har ju liksom städat bort det mesta här nu. Så att det är borta. Vad tänkte du göra då? Jag tänkte att jag skulle fixa med källaren. Så skulle jag bara kolla till törten här. Eller törtenhålet och eventuellt. Mm. Jag tänkte börja planera på mitt jätteprojekt som jag drömmer om att få ordning på. Och det är en vägel och sådant ner här. Jäklar vad vår lilla sekreterare låter. Siva. Ja. Med enkel V. Ja. Jag tror seriöst han pratar kinesiska på min. Jaså. Så att vi har inte riktigt löst det här än med grindar. Men det var någon som skrev någonting om att det fanns något sätt. Men jag kommer inte ihåg riktigt vad det var. Vi skulle fråga någon studion i bar. Det var inte någon egen speciell lösning. Nej, okay. Så att vi får väl helt enkelt ha en liten grind eller så länge bara. Mm. Men det jag ska kolla på då, det är ju road. Ska vi se, var ska vi sätta den här då? Nu ska jag sätta ut en ny turtle. Då behöver vi plastic sheets. Och det gör vi av raw plastic och det gör vi av rubber. I en smältery. Sådan har vi glömt. Jag visste inte att vi behövde den. Vi skulle göra väg. Det är ju om vi ska ha just vägblocken då. Mm. För att det var ju så att vi kunde ha med lampor i dem också ju. Så ser jag road. Om vi sätter en redstone lamp i dem. Plastic, raw plastic, smält. Nej men det är ju vanliga ugn alltså, där. Du kan smälta gummi en gång till. Fanns det sån också? Ja, det var ju där det var. Smälting. Ja. Smälting, inte stod det inte smältery. Jag tror det är en vanlig ugn där. Så, ja, vi testar. Men electric furnace stod inte där då? Ska se här. Smelting. Redstone furnace går också. Smelting står det bara. Ja, men testa att lägga in en gummiplupp i en ugn. Ska jag se om jag hittar en gummiplupp. Du är lite robot idag. Jaså? Ja. Du blev precis robot när du sa att jag var robot. Ja, vad kul. Då är det vanlig rubber bar. Nej, men vi har ju inte såna gummipluppar. Ja, men det går med andra gummit också, va? Tror du? Jag vet inte. Nu ska vi se här. Då är det ju... igen. Jo då. Rubber bar går. Jag lägger den direkt in i furnace här för att se
Jag lägger en enda. Han har inte brutit sen eller samtalet, vilket gjorde det häromdagen. Men... Mm, vi har haft jättemycket problem med det. Jo, det blev raw plastic. Ja, bra. Ska jag göra... Hade inte jag en turtle med mig? Nej, jag vet inte. Ska vi göra allt? Jag har en stack så att jag gör den i alla fall. För frågan är hur mycket mer kablar och sådant vi behöver. Ja. Varför har jag bara en sån kista för? Ska jag inte ha två? Jag vet inte. Då ska vi se här. Hur gör jag det ändå? Roadlines. Finns det också. Men det står inte, det är inte något recept på den. Nej, okej. Kissel. Jag vet inte riktigt hur man gör den. För det hade ju varit häftigt att kunna göra en roadline. Roadline? Ja, det är ju vägsträck. Finns det något som heter så alltså? Ja, roadlines. Och så är det med kissel. Jaha, ja. Jag har ingen aning om det är 1417. Något... Om det är något block man ska kissla. Nej, då hade den hetat 1417... Kolon, någonting ja. Annat där, ja. Nej, men det går inte att crafta. Titta i kissel, söker efter om det finns något verktyg som vi har missat. Men då ska vi se här. Då är det i alla fall en plastic sheet och sen är det stone bricks. Oj. Och det är fyra stekta stenar. Och det ska vi ha en massa här. Du, jag tycker vi ska ha sandstone-väggar någonstans. Kisslade, jag kan inte prata, kisslad sandstone. Blir de snygga? Ja, kolla på dem för att se. Jag tror det är de jag ser här faktiskt i först på första sidan här. Var det en hostning eller var det en liten hund som nös? Ja. Det lät som en hund som Jag vinklade bort mikrofonen så att det skulle vara... Men de här lapis lazuli blocken var rätt häftiga också. De har ju också på första sidan på den här titelsaken. Men då ska vi se här, då behöver jag göra... Jag använder de här, jag tycker de är bättre. Nej, så gör man inte. En, två, tre. Jag hade inte fler hoppers med mig heller. Jag tror det är någon som har snott mina hoppers. Jag tror det är Hopalong Cassidy. Så... Det är så svårt att tajma det här, för att när man flyger och ska sätta dit en hopper så måste jag skiftklicka. Jaha, och då sänker han. Ja, men jag kan ställa mig på kistan där. Så. Sänker han rumpan. Så, då är det dem. Och hur går det för dem här nu? 44. Vänta, jag skulle göra någonting med dem också, tror jag. Se vad road. Nu ska vi se här. Plastic sheets, och då använder jag fyra sådana. Ah, nej, men jag smälter mer gummi. Excavate. 15 kör jag. Så nu är det 41 gummi kvar bara, så att, men det räcker ju till om vi behöver någon kabel akut. Ska vi se här. Om jag har ställt... Nej, vänta nu. Då hamnar ju den... Har jag räknat fel? Nej, det här med det där hållet. Jag skulle, nej, men jag skulle inte byggt åt det här hållet. Vi kom på det. Vi har ju på våra datorer så har vi ju Mindbay. Och här kan vi köpa lite möbler ifrån den här. Vi hade haft massa emeralder, men vi har inte massa emeralder. Okej, okay. Ja, det är synd. För att här är ju liksom köksskåp och... lite, någon soffa kan vi ha. Man kan inte sitta i de sofforna, men de är snygga i alla fall. Och sen har vi ju lite lampor och kökssaker och sådant som vi tänkte ta ifrån det moddet, tänkte vi. Vi skulle behöva göra så här att du ska ta över ägandeskapet. Där har ni utav, en, två, tre, fyra, fem soffor har han satt, så blev det så. Gå till vänster, sitta i den. Vad skulle jag ta över ägandeskapet? Ägandeskapet utav, jag ska bli människa igen. Är du nere i källaren? Jag kan inte komma nej, ner. Borta vid enchanting tablet. Ja, jag såg det, jag såg det, jag såg det, jag såg det! För här... Ja, det där med parkour. Hur var det med det? Nej, men, är det för lågt i tak? Eller? Nej, det ska... nej, men vad håller du på med? Jag ska upp här. För att där bakom... Nej, men vad... nej vi satte den här. Upp på bokhyllan borde gå. Men jag kom på att vi satte ju den här... Vad är det vi ska... Jo, här. Den...
Chunkloden. Jaha, den ska, måste jag sätta då. Ja, så att jag kan sätta ut en ny som är lite större där borta. Men har vi inte en ute vid träden? Eller är jo, den men det, ska... den är liten väl. Okej, okay, ja, släng hit. Se om du kan sätta dit... Släng hiten. Släng hiten. Om du kan ställa in på tre chunks. Radius 1 och 2. Du kan inte sätta den på 3. En chunk, 9 chunks. Är där. Ja. Den skulle du behöva radius, vara på... Radius 1 är en chunk, radius 2 är 9 chunks. Då är den som är här ute är för stor. Alltså måste jag gå och slå sönder den för dig. Kunde du sätta tillbaka mattan? Hallå? Jag ska hallå? Göra ja, när du är klar. Hallå? Du är inte klar än. Hallå? Mattan, hallå? Du är inte klar än. Du kan ju bara gå sådär. Ja, hantverkare. Man ska inte anlita sådana hantverksarbetare. De gör aldrig klart jobbet. Nej, så. Här under någonstans har vi en till chunkloader som jag inte vet om hur stor den är inställd på. Men vi får ha en per person får man ha här. Ja, man får ha två om den ena är min liten. Jaha. Nu kan du ställa in den där på 3. Ja, 25 chunks. Då är det typ halva kartan. Eller hur mycket är det? Ja. Kan man ta så här show lasers? Du kan ha 25 plus 9. Men det är ju inte, vänta, chunks. Det är ju, aha, det är ju inte alls stort område tyckte jag. Nej. Det är inte en hel chunk. En chunk är 16 gånger 16 block. Ja, men han visar han en chunk bara när jag tar fram lasern. Ja. Eller? Det beror på vad de ställer in den på. Nej, skitsamma. Det får vara här då. Mm. Oj, hide laser. Hide the laser! I hide the laser! Ska jag se om det här blir bra. Var han klar? Nej, det var några till. Det borde vara några till. Ja. Tre. Och, två. Nu hade jag kunnat sätta överklocksgrejer var det också vi skulle fixa mer sen. Det har vi... Glöm bort, vad tusan är den då så att där, Transformer Upgrade, jaha, det var den för att den ska sprängas. Ja, vi har sådana ju... som jag inte hade i mitt förra... Ja, oj. Det kan ju vara så att det är urbuggat fortfarande, det vet jag ingenting om. Men... Så får jag inte upp den, oh, ja, jag kör den här, jag tycker den är bättre. Står den där på 3 nu, din chunkloader här borta? Ja. Bra. Vad tusan tog mig sån vägen? Jo, det här. Road. Då är det ett såna med plast i mitten, helt enkelt. Jag hittade en buske till förut. Va? En sån här buske hittade jag. Ja. Det får ni se på mitt avsnitt om ni har missat fel. Det. Sådana. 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 Tanken var ju egentligen att det skulle fortsätta åt det hållet, inte åt det hållet. Men nu blev det oj, så det nu glömde jag så. Göra plastic sheets. Så vad du gjorde... Ja, men det var ju... Är någon av dem lediga? Nej, den är ledig. Det var... Nej, jag måste fuska. 4 var det. Jag har de 4 där. Och de 4 där. Har ni inte tömt den enda gången? Jag hade... Behöver facklor... Varför kunde jag inte få ut allt på en gång här? Skit i det, det löste sig. Så, då ska de... Tog jag inte dem? Nej, det var en sån kista. Det är därför den var så skum. Ja, ja, ja. En sån. Så. Var är törten? Kom igen nu då. Jag behövde mer. Jag kunde minsann göra fler här, så jag behövde mer stein. Tar vi... Oj. Jag har faktiskt slut på vanlig stekt sten nu. Så då får jag steka lite mer cobblestone också. Är det någon av de här furnace som är lite extra snabb? Det är nej, inte. Den högra? Ja, den högra. Den som är ihopkopplad med... Där. Mm. Kobbel. Så, för då går den ner där och sen i the hopper. Och sen in i den. Mm. Lite omvägar. Jag hade faktiskt kunnat göra lite så här. Så har han... Vad lade de där? Så. Nu så. Och då ska vi till den. Och så ska jag göra... Det här borde funka. Sätta dem där. Hoppas att inte min turtle
käkar upp dem sen. Ja. Är det en Ninja Turtle? Mm. Jag har alltid undrat, är det en Ninja Turtle du har? Jag har inte frågat. Okay. Han heter ju inte... Nej, det kan inte vara. Han heter ju Sten. Mm. Det måste vara någon avlägsen släkting. Kan inte Ninja Turtles heta Sten? De har, det är ju de fyra. Det finns det fler än de fyra. Okej. Okay. Jag har gjort 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 och en halv stack med road. Har jag gjort. Mm. Det blir rätt mycket av de här plasten. Så jag kan få använda lite mer gummi än vi behöver. Nej, det går åt. Jag tror det går åt. Hur mycket hade du gjort, tror du, totalt sett? 1, 2, 3, 4, vad sa jag? 9, 10, 11, 12, 3, 12 och en halv eller någonting. Ja, stackar. Eller stackar. Men det kommer att gå åt. Ja, det går åt snabbt alltså. Ja. Jag kan göra lite mer där. Med tanke på att härifrån, om det är precis raka spår till spån, så är det 350 block ungefär. Mm. Det är ju alltså 5 stackar bara en... Visst blir det? 5 gånger, jo. Sen ska vi ju till... Sen ska man svänga runt lite grann och sen ska de vara bredare än ett block. Ja, och sen är det kanske fler som vill göra också. Ja. Så, att då... så det går nog åt 15 stackar. Det går nog åt mer än så. Garanterat. Ja. Det får nog räkna om jag gör, nu ska jag se. Det blir alltså på en plastic sheet så blir det 16 stycken. Mm. Jo, källaren. Skulle jag skaffa ett ljusare tak här, tyckte du? Än det röda, ja, som jag pratade om. Så att det bryter lite för att vi har det väldigt, väldigt ljust har vi. Jag hade tänkt den där röda, men då får jag göra om det. I'm on the highway. Nu har jag inte gjort några sådana med ljus i mitten. Det ville vi ju ha. Men det, kan man, det gör man utav dem väl? Jag tror det. Nu ska vi se här. Road light. Och sen... Först gör man en... Ja, ja, en road light gör man av 4 road och en... Vad är du, Woody? Redstone. Vem strake är du? Det är den som står utanför vårt hus. Ja, eller en bit. Det var någon som sa att det är Kims. Kims. Ja, det var. Jo, en redstone lamp har man i mitten och sen 4 stycken roadblock. Och då blir det 4 roadlights. Så det blir varje road blir en roadlight. Och sen tar man då en roadlight och så blir det en roadlight inverted och då lyser den, tror jag. Om man tar shapeless craft, ja. Så man ska kunna göra om det. Jag vet inte, skitsamma. Vad tror du om white stained clay? Det blir säkert bra. Och sen kyssla den i den här. Ja, nej, jag letar på dig. Jag letar på dig. Kör vad du tycker är snyggt. Nu var jag ju fel här. Jag hugger ner. Vi hade ett litet sån här lerberg här vid sidan av. Jag hugger ner lite där så vi får lite mer lera. Mm. Så. Ja, jag glömde bort vad jag höll på med. Så, och sen de så. Och sådana. Jag ska jämna till det här helt jämnt. Så, nu orkar jag inte göra mer just nu, utan nu kan jag börja på vägen lite så smått. Det var ju gisses vad jag får för meddelarna här fram och tillbaka. Nu ska vi se, har jag någon... Ingen bone meal på mig. Nej. Ligger bone mealen kvar i... Jag kan ta till dig om den finns i... Ligger den inte i den kistan? Den här... Oj. Här ligger bone meal. Hur mycket behöver du? Jag behöver ha en stack. En stack? Mm. Var är du? Ute? Nej, jag är ute och på det här berget rakt västerut. Jaha, då måste jag fladderbatta. Ja, eller jag kan komma och hämta det strax. Mm. Nej, men jag är på väg. Vad sa du, på berget? Västerut, eller väst lite grann nordväst. Förbi bambu? Nej, åt andra hållet. Det är vänta, det är norrut. Där är västerut, mot solen. Ja, kan man säga. Då ska du vara någonstans här. Jag såg en prick, men jag tror att det var en fläck på min motor. Ja, och sen dit, höger nu, höger. Ja, jag ser dig, jag ser dig, jag ser dig. Jag plattar till det här berget, så kan vi bygga något fint här sen. Okej. Okay. Så, nu kommer jag slänga ner det här så du är beredd. Mm. Boink, där ligger de. Tackar. Så. Ja, det blir bra. Solen är på väg ner så du vet om. Mm.
Jag ska se hur långt jag hinner hugga färdigt. Oh, jag behöver laga mina verktyg också. Det var därför jag tog på mig diamanter där. Varför är det svampkossor inne hos fåren? Det är för att jag hade ingen annanstans att ställa dem när jag behövde tömma mina, de här, Men vad du, heter varför de? ställer du inte Golden. dem bland de andra kossorna? Nej, för att de inte ska blanda ihop sig. Så du blandar dem med fåren Ja, istället? jag tyckte det var bättre. Ja, det är lite speciellt. Vi har fortfarande inte löst det här med hur vi ska göra grinden här. Nej, den här är ju bättre att ta med min Silk Touch. Så. Oh, både snabbare och sen får jag blocken direkt. Så där, ja. Men det är fullt. Då ska jag göra en sådan till att börja med. Och sen, de ska ju vara där. Fel! Fail, Fel igen. Och sen ska jag bara göra ett par. Oj, fel knapp tryckte jag nu. Jag hugger inte Extra alls. sådana här. Det borde väl räcka, tycker jag. Och Oj, sen in nu med ramlade det dem, ner. in med dem. Jag kan slänga in den. Jag kan slänga in stone bricks. Jag slänger in stone 1. Jag slänger in plastic sheets också. I det systemet. Så. Då ska vi se här. Än så länge har jag inte gjort någonting i det här avsnittet. Det är jättebra. Ja, vi tar och avbryter avsnittet där. Det blev lite väl långt, men jag får tacka att ni har tittat, så hörs vi en annan gång. Hej då!